Hej och välkomna tillbaka till min vlogg. Idag så tänkte jag göra ett studiebesök. Ett viktigt besök, ett livsviktigt besök till och med, på en kvinnojour som hjälper utsatta kvinnor och barn undan våld och hot om våld i hemmet. På den här kvinnojouren så kommer jag att träffa bland annat Olga Persson som är ordförande för Unison som samlar landets kvinnor och ungdomsjourer runt om i hela landet. Och Olga kanske ni känner igen från årets Sommar i P1, och hon höll ett väldigt starkt sommarprat som handlade just om hennes mångåriga kamp mot mäns våld mot kvinnor. Och hon sa där att mäns våld mot kvinnor, det är som en pandemi som bara fortsätter. Och nu måste vi alla som lever i civilsamhället, men också vi politiker, göra vad vi kan för att stoppa våldet. Jag har ju under årens lopp träffat oerhört många kvinnor och barn som har varit utsatta, som har levt med hot om våld eller upplevt våld i hemmet på daglig basis. Ja, i våras så var ju de här frågorna oerhört uppmärksamma. Jag blev förbannad rent ut sagt när jag såg att det var så många mord på kvinnor som ledde till små notiser nere i ena hörnet i tidningar. Och det ledde ju till en stor uppmärksamhet, det ledde till politiska samtal. Men sen då? Vi behöver se till att de här frågorna verkligen lyfts på dagordningen. Jag gör det i förhandlingsrum, i intervjuer, i debatter, och verkligen sätta de här frågorna främst på agendan. För förändring måste ske och åtgärder måste göras för att fler barn och kvinnor ska leva i trygghet. Hej! Hej! Hej. Tack så mycket! Tack. Hej. Alla kvinnor som kommer hit är ju de som inte bor på skyddat boende. Och då kan det se olika ut, att de inte har fått skyddat boende och ändå behöver stöd. Att de är i startgropen, att fundera över, behöver jag söka skydd och stöd? Vad är det jag är med om i min relation och så? Om man är en kvinna som har levt under hot om våld eller på olika sätt liksom vill lämna eller ta sig från en relation, vad är det enklaste sättet då att hitta till er? Unison och er nya plattform. Det är många kvinnor som går in där och hittar den lokala kvinnojouren, och kvinnofridslinjen är också en stor källa till kvinnor som ringer. Att de ringer först dit akut och sen så får de numret till oss. Hur ser det här spektrat ut av hot och förtryck mot kvinnor och barn? De flesta berättar inte om våldtäkterna vid första samtalet, utan man börjar berätta om att man känner sig kontrollerad och trängd, att man inte får träffa vilka vänner man vill, att man inte får träffa sin mamma till exempel för att hon är korkad eller har dåligt inflytande på dig. Du får inte vara med på AVN på jobbet, eller du får helt enkelt inte ha på dig vad du vill. Och det kommer smygande. Det kommer liksom smygande, och det börjar ofta så. Och nedsättande kommentarer om utseende och liksom dina kompisar och så. Och så blir värdet mindre och mindre och mindre. Och då kan ju våldet fortgå eftersom förövaren börjar med det här makt- och kontrollbeteendet och ser till att så lite personer som möjligt har liksom insyn i relationen. Det framställs ju väldigt ofta i både liksom filmer och populärkultur som uppvaktning. Att då är han kär i mig om han vill att jag ska komma hem, eller om han vill att jag bara ska vara med honom. Och det ser vi ju, det är ett jättestort problem att man helt enkelt inte ser det som en varningssignal. Det blir romantiserat, även av andra ibland, att så här, han kommer alltid att hämta dig, gud vad gullig han är. Men det blir ju ett kontrollbeteende, att han bestämmer när jag ska åka hem och han vet vilka jag är med. Och där ser vi ju framförallt också bland unga att det är en ingång till att våga prata om vad är en schysst relation. Så där behöver man ju verkligen också jobba med ungas självkänsla, att vad är en relation? Det är inte att kontrollera varandra. Om du inte svarar första gången jag ringer dig, så ringer jag inte 20 gånger till, utan jag väntar tills du ringer upp mig när du är färdig med det som du gör. När man väl fattar beslut som mamma då, eller kvinna, att fly, då ska man packa. Man kan inte ta ut pengar på kontot kanske, man har inte möjligheten, för man har kanske inte den ekonomiska friheten eftersom man har levt i ett destruktivt förhållande. Hur får man hjälp i det? Just med det här problemet så har vi precis startat ett nytt projekt som heter Nystart tillsammans med Denise Rudberg, där vi samlar in pengar för att kunna hjälpa kvinnor som behöver flytta till en annan del av landet, behöver kunna lämna skyddat boende, etablera ett nytt hem. Så då har vi startat det här nya projektet just för riktigt. Ja, men det ska inte ligga på ideella krafter, men vi vill ju inte se kvinnor som kommer till en lägenhet och sover på golvet första natten för att de inte har
fått tillräckligt mycket pengar för sängar och sådana saker. Det här när man beviljar för 2 veckor i taget. Jag förstår ju förmodligen inte kring ekonomi och liknande, men är det en tilltro till att man ska hitta en annan bostad under den tiden? För det är väldigt kort tid egentligen med 2 veckor att kunna landa, bearbeta och dessutom då hitta en egen bostad. Det är en kultur där man tänker att det behövs att man sätter press på kvinnorna för att de inte ska bli bekväma, för att de inte ska bli passiva, att de ska gå vidare så fort som möjligt. Jag tänker att det är okunskap om brottsoffret och en syn på brottsoffret som inte är så bra egentligen. För det som man gör är att man sätter press på kvinnan. Hon blir stressad, hon klarar av än mindre. Ja. För att hon redan är i kris och redan har en nedsatt kognitiv förmåga. Och så den här ökade stressen att du måste hitta bostad. Du har en vecka på dig, du måste göra det här. Hitta nytt jobb. Ja. Det är också, för man kan ju inte kunna jobba kvar på det jobbet man har haft. Om man har haft ett jobb till exempel. Det är många olika delar. Man rivs ju upp från det. Alltså hemmet har ju knappast varit en trygghet, men det har ändå varit ens hem med allt vad det innebär. Och alla de här myndighetskontakterna och det spindelnätet som du blir av alla kontakter du måste ta när du ska bygga ett nytt liv. Bara det är ju ett heltidsarbete i sig som vi såklart hjälper dem att bena i. Men det tar mycket längre tid än 2 veckor i alla fall. Det här är att hjälpa och att liksom upptäcka när ett barn eller en kvinna far illa. Det kan ju vara i skolan som man kan upptäcka det eller på en arbetsplats. Vad är era viktigaste råd till dem i att liksom lyfta och ställa frågan, eller hur gör man? Vad är det bästa? Att alltid ställa frågan och att fråga en gång, 2 gånger, 3 gånger, 4 gånger. Men en sak som vi också har märkt är väldigt verksamt är ju att ha en utbildning för alla om de här frågorna. Att i till exempel liksom jämställdhetsuppdraget eller prata om de här frågorna. För då visar du som chef och ledare att jag är tillgänglig och att jag kan prata om svåra saker. Att bara peka ut en enskild person som man liksom misstänker är utsatt kan ju också ibland få motsatt effekt. Men om man pratar om de här frågorna, håller en öppen dialog på arbetsplatsen och sen vågar fråga, då kommer man ju hitta. Men då är det också så att man kommer hitta utsatta kvinnor, men man kommer ju också såklart hitta förövare. Och där finns det ju en, liksom en lucka i ansvarsbiten för arbetsgivare. Alltså jag tror det här är 15 år sedan, men det sitter kvar fortfarande. Jag var på en företagarfrukost till en kommun och den lokala kvinnojouren var där och berättade om deras arbete. Och liksom hur man ska tänka som chef. Och just det här som du tar upp nu, hur viktigt det är att lyfta det här på arbetsplatser. Så var det 2 män. Som efter kanske 20 minuters föredragning så bara ställde sig upp. Nej fan, jag går. Och så gick de ut. Och oavsett, det, inga liksom fördomar i övrigt, men den känslan alla i rummet fick var ju att de kände sig jäkligt obekväma med situationen. Och förmodligen inte alls köpte det konceptet. Och jag har tänkt på den där situationen så himla många gånger. Hur en del män då känner sig oerhört trängda och beskyllda på något sätt. Där gör man ju också en väldigt viktig del i att lyfta den här problematiken. Jag känner ju det i mina, när jag lyfter detta i olika sammanhang, hur många det är som känner sig träffade och hur känsligt det där är. Och det måste ju fortsätta vara känsligt, för att vi måste ju prata om de här frågorna. Och sen så tror jag att man också måste bära med sig att när man tar upp såna här saker så är ju våld så oerhört vanligt. Det är ju ett folkhälsoproblem. Så det kommer ju vara människor i rummet som har varit utsatta. Man måste hela tiden utgå från det. Att det finns i rummet och inte att det är någon annan som är den utsatta. Och det är heller inte någon annan som är förövare. Vad skulle ni säga är det viktigaste som vi på nationell nivå kan göra i arbetet mot mäns våld mot kvinnor? Vad behövs liksom för att ni ska kunna göra ert arbete ännu bättre? Det är ju långsiktig finansiering så att vi kan planera och utveckla verksamheten över tid. Och sen är det ju straffriheten för förövare. Att vi kan ju inte gömma undan kvinnor och barn för evigt. Och att mannen får leva fri och fortsätta hota och fortsätta förtrycka. Så att vi behöver just till också att de här männen hålls rättsligen ansvariga för det de gör. Sen tänker jag samarbete mellan olika myndigheter och olika aktörer i samhället. Det vanligaste är ändå att våldshandläggaren för den enheten fattar ett beslut att här finns en hög hotbild. Skatteverket kanske fattar ett beslut att här finns en hög hotbild. Vi ska ge skyddade personuppgifter på
polisen fattade ett beslut att nej, det ska inte vara någon kontaktförbud för det finns inget underlag för det. Familjerätten kanske gör en annan bedömning också, att han är en bra pappa och våldet syns inte till i utredningen överhuvudtaget. Tingsrätten kanske dömer till reglerad umgänge där kvinnan ska leverera barnen och bli utsatt för våld hela tiden. Så att vi har massa myndigheter som kör varsitt race och de inte jobbar tillsammans. Så att kvinnorna vänds ut och in, de kan inte göra alla nöjda. Och det blir omöjliga ekvationer för dem och för barnen också som slits verkligen i det här. Så att det blir ju en otrolig utsatthet för de här kvinnorna som lämnas till sitt öde med massa olika myndigheter som fattar motstridande beslut och så. Men vi behöver också fatta mycket, mycket snabbare interimistiska beslut kring alltså just det här med umgänge. Det borde ju vara självklart. Lever man på ett skyddat boende så har man inte umgänge med den som är farlig för en. Vi utsätter ju inga andra brottsoffer för det. Vi skickar inte tillbaka dem till förövarna varje vecka eller varannan vecka. Det gör ju att det är väldigt mycket svårare att läka från våldet också såklart och att börja ett nytt liv. Barnkonventionen är numera lag. Det kan inte vara förenligt med barns bästa att umgås med våldsutövare. Till och med dömda våldsutövare, inte bara uppgifter om våld eller så. Ja, precis. Under pandemin nu, har samtalen och trafiken till era chattar ökat eller minskat? Eller hur har det sett ut? Ökat. Generellt i hela Sverige har det ökat. Mycket dessutom. Och tittar man globalt under pandemin så säger man ju att våld mot kvinnor har ökat mellan 20-30%. Och det finns ju ingenting som säger att Sverige skulle liksom vara annorlunda. Förutom att vi har haft ett öppnare samhälle. Det måste vi vara ärliga och säga. Att vi har ju inte levt totalt isolerade som många andra länder där man har fått gå ut 15 minuter per dag eller så. Och det har ju såklart varit väldigt bra för både barn och vuxna som lever i hem där det förekommer våld. Att vi faktiskt har barn att kunna gå till skolan till exempel. Det har ju ändå gjort att vi har haft en viss möjlighet att upptäcka. Vissa barn i vissa länder har ju helt inställt det. Ja, vilket oerhört starkt möte med många livsviktiga medskick och inspel på hur man kan förbättra för utsatta barn och kvinnor. Jag tar med mig dem allihop faktiskt. Och nu här i veckan så presenterade Centerpartiet vår budgetmotion på 2,6 miljarder. Det vill säga ett antal hundra miljoner mer än regeringen för hur vi ska stärka arbetet i mäns våld mot kvinnor. Det handlar om bland annat att stärka förutsättningarna för de här kvinnojourerna som jag nu har besökt. Men titta gärna mer på centerpartiet.se. Och är du utsatt, vill du ha stöd och hjälp, ta då kontakt med kvinnojourerna eller ring kvinnofridslinjen. Vi lägger kontaktuppgifter här nedanför. Tack för att du har tittat på detta.